Så är det en, vad heter den? I5 någonting? Ja, inte. Core i5, så här typ 3,3 gig eller något. Det låter konstigt faktiskt. Ja. Så kan du kanske ha, men det... Jag har ju inte koll på sådana grejer, jag kör heller. Jag får forska lite. Kör före lite, sen så kör du om, men så kör vi lite sidan, så kör vi om och så kommer vi tillbaka lite. Yes.